I never came to the beach or stood by the ocean. I never sat by the shore under the sun with my feet in the sand. But you brought me here, and I'm happy that you did. 'Cause now I'm as free as birds catching the wind. I always thought I would sing, so I never swam. I never went boating. Don't get how they're floating. And sometimes I get so scared of what I can't understand. But here I am, next to you. The sky is all blue. My Varsågod, Alex. Anna Mi, här är vi igen. Ja. Nu är jag ledsen, du kommer att hagla metaforer, förlåt. Jag vill hoppa höjdhopp. Du har lite darr på ribban, det är så, du är nära. Och det är det här med låtval som jag är inne på. Du vet, det är som att jag har bett dig hämta en vanlig tillbringare. Och så kommer du tillbaka med en sydburmesisk karaff. Och så blir jag, nej men vänta nu. Och sen nästa gång flamländskt kärl. Jag vill bara ha det här liksom fina som vi hade i början. Jag fick också en, jag ser dig som ett naturväsen. Om vi tänker så här att alltså kan någon ta över, jag fick hjärnsläpp. Det var jättebra sagt. Det är en enorm förbättring från gårdagen. Verkligen, du har tagit till dig av det vi sa. Och så här, på så kort tid har du liksom tagit fram det här framträdandet. Det är inte starkt rakt igenom. Nej. Men du har också en sån oerhörd tydlig personlighet och stil och karaktär. Vilket återigen vill jag poängtera är väldigt viktigt i artisteriet. Och så här, du behöver lära dig, du behöver proffshjälp. Och det får du ju om du går vidare till fredagsfinalen. Du är som tjuren Ferdinand. Och man älskar tjuren Ferdinand. Och så kommer du till den stora scenen. Och så kommer den här jäkla med sitt käp och sitt svärd som vill liksom slå. Det är som att det är två stycken som slåss inom dig. Kan du bara låta tjuren Ferdinand vinna? Ja, ja. Tack. Tusen tack. Jag hann. Den har värt att vänta på.